Då har vi nästa fråga. Är det möjligt att skapa en helt ny färg? Och då har vi vår egna Marika som ska fråga på den. Varsågod. Ja, för att kunna svara på den här frågan så måste vi först fundera lite på vad färg är för någonting. Och färg, det är ju någonting som vi upplever med våra ögon. Och det kommer ju när ljuset kommer in och träffar våra ögon. Så längst in i ögat så sitter det synceller. Och de är känsliga för ljus. Och ljus är ju en form av energi. Och beroende på vilken energi det här ljuset har så kan vi uppleva olika färger. Och då är det så att i de här syncellerna som vi har inne i ögat så finns det en molekyl, alltså ett kemiskt ämne som heter retinal. Och när ljuset träffar det här retinalet så ändrar det form. I ursprungsläget så ser ni att den är så här böjd, den här molekylen. Men när det träffas av ljus så rätas den ut och blir rak. Och då känner cellerna av det här att oj, någonting har hänt med den här molekylen. Och så skickas det en signal till hjärnan och säger åh, nu har vi sett ljus. Och då är det så finurligt att de här cellerna, retinal sitter lite olika i de här olika cellerna. Så att vi kan se ljus av egentligen tre olika färger. Så det är de färger som ögat kan se. Och det är rött, det är blått och det är grönt. Men som ni vet kan vi ju uppleva en massa olika färger. Så hur går då det till? Jo, då är det så att om man kombinerar det här så att om vi får in ljus, så att vi får in både lite rött ljus och så får vi lite blått ljus, då kan vi se den här färgen som heter magenta, eller ni kanske vill kalla den för lila. Men då får vi den. Och om vi har lite rött ljus som kommer in och så har vi lite grönt ljus, ja då ser vi att det blir gult. Och så kan vi balansera det här på olika sätt. Ungefär som på samma sätt fungerar era mobilkameror. Om ni har kameror i mobiltelefonerna. Så är de också känsliga för de här tre olika färgerna. Men genom att man kan kombinera dem så kan man få massa olika färger. Men så de färger som vi kan se, det bestäms helt enkelt utav de här syncellerna. Men sen kan man ju också se på färg som en form av ett pigment, det vill säga det vi målar med. Om ni målar med kritor eller om ni målar med vattenfärg till exempel. Och det består ju också av någon form av kemiskt ämne som förändrar ljusets färg så att vi får en specifik färg. Och då är det här två exempel på sådana ämnen. Det här är ett ämne som kallas för porfyrin. Och det här är ett ämne som kallas för klorin. Ni ser att de är väldigt lika. Men det som skiljer är den här lilla pinnen här. En dubbelbindning. Och då kan man, vad gör det där för någonting? Jo, där är det så här att de här färgämnena är det som gör porfyrin. Gör att blod är rött. Medan klorinet som finns i klorofyll. Ämnet i bladen gör att bladen är gröna. Så tänk om den här dubbelbindningen bara hade flyttat sig. Då skulle vi ha grönt blod och bladen skulle vara röda. Konstigt. Så för att svara på frågan. Är det möjligt att skapa en helt ny färg? Ja, de färger som vi upplever, de bestäms av ögat. Men däremot så kan vi tillverka nya färgpigment. Så svaret på frågan är både ja och nej.